förutfattade förhoppningar. Okej, nu kör 511 visningar. Okej, nu kör jag. Kör. Nej. Fitta. Helvete, vi kommer inte vara med. Aj, mitt hjärta håller på att få ut i bröstet. Kände du det? Drogs det till den liksom? Du såg den? Yes. Den är perfekt. Snygg mustasch. Oh my gosh. Ja, den här är kvinnliga varianten. Jävlar vad bra. Men det är fortfarande han Det är så att man visste. Tänk om han tar kameran nu. Ja, alltså oh my gosh, så kanske vi är med. Men han ändå filmar oss. Så det är lugnt. Så faller här i smaken. Bajs. En hangover pillow. En dag för sent bara. Hade det varit igår så hade det gått hem direkt. Då hade man haft fram i. Ja, vi hittar nog massor. Det blir nog en del. Tack, hejdå. Fan!